Jag skyltar upp i luften och grundteorin är att det går en pil per fil. Text mellan två pilar gäller båda körfält eller båda filer om man vill säga så. På ett körprov kan jag säga det att utan problem blir man underkänd om man ligger kvar i mitt körfält eller vänsterkörfält på en väg som har en hastighet över. Och nu blir ju då detta en avfart. Tjock linje och hela det. Vi ska nu byta anvisning och ta oss på. Ja, hej. Nu ska vi ut och köra bil igen och nu är det körfältsbyten som är på tapeten. Körfältsbyten är en av de vanligaste krocksituationerna i tätorter, så också i Stockholm. Personbil, lastbil brukar vara en ganska vanlig incidentsituation. Och vad betyder då detta? Det betyder helt enkelt att någon, och då är helst inte du, och det ska det ju inte vara, det är du som gör felet så att säga, ser sig inte för helt enkelt. En gång i tiden hade man en ramsa för det när man ska byta körfält. Man kallar det för blicken, pilen, filen. Med detta sagt är alltså att man ser sig för att det är fritt först. När man vet att det är fritt, blinkers, pilen alltså. Och sist så byter man körfält, alltså filen. Därav den här ramsan. Vad viktigt är det att när du kör bil, även på ett körprov, om du inte upplever att du kan byta ett körfält på ett trafiksäkert sätt, känns det då rimligt att du ska göra det? Det vill säga alltså, du har fått kanske att du ska följa anvisning någonstans och säga att du behöver på grund av det byta körfält. Kanske på grund av mycket trafik eller andra omständigheter så upplever du att du inte kan genomföra och göra det här körfältsbytet på ett trafiksäkert sätt. Men så definierar det i sin tur, ja det är du då men också inspektören, alltså förarprövaren som är ute och kör med. Så att det går inte att säga att jag bytte inte körfält eller fil då för att jag tyckte inte det var säkert när det kanske var det. Så att tänk på det att jag sitter och säger liksom att du kan använda det här som vad ska man säga, anledning till att om du är sen i planeringen och så vidare. Vilket man ju aldrig får vara. Men däremot så kan verkligen trafiksituationen vara sådan att när du har för avsikt att byta körfält så ser du att någon är i döda vinkeln och därmed inte vågar byta körfält. Så att alltid som alltid är, det vill säga safety goes first. Moderna bilar har sådana här BLIS, Blind Spot Indication System. Den här bilen har det. Det kommer att finnas en liten diod som tänds. Jag har märkt att de är ganska snåla på säkerhetsmarginaler, de här liksom döda vinkelvarningssystemet. Eller systemen i olika bilar. Så att, och det är som med alla system. Det enda du kan 100% lita på det är dig själv helt enkelt. Så det jag säger är att bara för att de här, hur det nu blinkar eller hur det nu lyser i olika bilar och så, säger att det inte är någon i döda vinkeln, betyder ju faktiskt att det kan vara det en halv sekund efter. Det vill säga att den bilisten kommer så fort. Och det får ju naturligtvis inte de här systemen med. Så att det är ju så kallat förarstödssystem. De hjälper dig. Men de hjälper dig inte på så vis att du kan lita på dem till 100%. Utan det är att det är du som bilförare som fattar beslut. Och det är också du som bilförare som kommer att vara juridiskt skyldig vid en kollision i det här slaget. Och då kallas kollisionstypen alltså i form av att man får aldrig lov att göra en sidledes förflyttning. Alltså körfältsbyte eller avsvängning eller någonting. Får aldrig göra någon sidledes förflyttning. Men mer än att du vet att detta kan ske på ett betryggande sätt. Om så inte är fallet, då kommer du åka på det juridiska ansvaret vid körfältsbytet. Så det är väldigt, väldigt tydlig lag som gäller kring det här med körfältsbyten, sidledes förflyttningar, svängningar och så vidare.
Det ligger ett stort juridiskt ansvar i att styra helt enkelt. Sammanfattningsvis. Det är också så att körfältsbyten behöver du göra på grund av körfältet du kör i kanske inte går åt det hållet du vill. Och då måste du göra ett körfältsbyte till höger eller till vänster. Däremot så är det inte okej, alltså juridiskt förbjudet, att ligga i ett körfält som inte är det högraste körfältet. Alltså du måste vara i det högraste körfältet om hastigheten är över 70 km/h, det vill säga 80, 90, 100, 110, 120 väg. Eftersom vi har högertrafik i Sverige så är vår grundplacering då att hålla till höger. Vi kommer antagligen att se individer ute i trafiken som ligger i mitt- eller vänstraste körfältet och inte gör en ompassering eller då omkörning. Och det är alltså då förbjudet, och det är 1500 i böter på att ligga i körfält som är till vänster om höger om man inte gör en omkörning eller ompassering då. Ett jättevanligt fel, och där måste man vara vaken. Dels på andras placeringar och dels naturligtvis på din egen. Men det är bara så att jag var jättetydlig kring det. Hastigheter 80, 90, 100, 110, 120. Om du inte gör en omkörning så ska du ligga till höger. Placering annat än det leder till 1500 kronor i böter. För att det är juridiskt förbjudet helt enkelt. Är det 70-väg, 60, 50 och så vidare, där får du välja det körfält du passar bäst för ditt avsedda mål. Alltså vart du är på väg. Det är en helt annan juridisk omständighet. Att vet du om att längre fram ska jag till vänster, ja då får du lägga dig till vänster och då blir det också tillåtet för övrig trafik att gå om dig på höger sida. Vilket då, som ett resultat av det som jag tidigare sagt, inte är tillåtet på 80, 90, 100, 110, 120 väg. Det är alltså förbjudet att köra på höger sida. Och det är ju där vi har den stora skillnaden. Så vi ska ut på en motorvägskörning, gör en påfart. Påfart, om man hör på ordet på fart, det vill säga att vi ska ju ta på fart, alltså öka farten. Motsats till påfart är avfart, och det hör man ju på det ordet. Där ska vi ta av farten, alltså bromsa. Samspel med övriga medtrafikanter behövs, så vi ska ju se då hur vi kommer på ordentligt på ett trafiksäkert sätt. De flesta påfarter är en påfart som försvinner. En del påfarter blir ett eget körfält, och då kan man ju fundera, hur ska jag kunna se skillnad på det i ett tidigt stadie? Ett sätt du kan se det på ett tidigt sätt, det är att titta långt in på nya vägen och se om det tillkommer ett körfält, det vill säga den påfarten du kör. Ett annat sätt är att du kan se på den här linjen till vänster om bilen, alltså en sträckad. Först har du ett spärrområde och sen kommer en sträckad linje. Är den sträckade linjen tjocksträckad, då är det en påfart på det sättet att du måste ut på vägen. Blir spärrlinjen en tunnsträckad linje, ja då kan du ta bort den blinkersen som du eventuellt har aktiverat, satt igång. Och vara kvar i den så kallade påfarten som då blir eget körfält. Så där kan man se på linjemarkeringen till vänster om bilen när den från spärrområde blir till spärrlinje, och sen hur den sträckade linjen ser ut. Tunnsträckad kan du ta bort blinkers, ligga kvar. Tjocksträckad, ja då måste du ut på vägen. Då måste du styra och göra den här sidledes förflyttningen och förvissa dig självklart om att detta kan ske utan fara för övrig trafik, som det heter. Där har vi det helt enkelt. Det är liksom lagarna kring det här med körfältsbyten på farter. Då rullar vi iväg helt enkelt. Och nu är det ju så bra att jag backade in, det vill säga att jag kan se lätt här om det kommer några bilister för människor på parkeringsytan.
Och den skyltning vi ska följa nu kommer att vara då E18. Och det är E18 riktning mot Stockholm. Men faktiskt är att vi kan se nästa Stockholmsskylt här bortifrån. Bussen täcker just nu. Men vi ska se här. Så det är faktiskt bara ta det lugnt, se dig för, så kan du våga titta långt fram och se skyltningen som är väldigt långt fram. Och därmed kunna få en god planering på din bilkörning. Kan faktiskt redan nu titta ner på motorvägen och se, ja, är det köer eller vad det nu kan vara. Vi vet redan nu att det är 80-väg till exempel. Och då vet ni ju nu vad som gäller juridiskt, det vill säga vad placeringen beträffar. Kommer ner. Och då så har vi sammanvävningsprincipen. Men vi tar oss till höger, vi ser oss för. Och där får vi 80-skylten som jag pratade innan om. Blinka vänster och öka upp till 80 helt enkelt. Titta ut på stora vägen. Och så kan vi se då att det ser lugnt ut. Och eftersom den här linjen nu är tjocksträckad här till vänster om bilen, ja då kommer det också bli påtvingat att jag ska ut på vägen. Hade den linjen nu varit tunnsträckad som den blir nu för bussen, ja då kan ni ju också förstå att bussen ska ju ligga kvar där då. Eftersom den då är tunnsträckad, så att där blir det en tydlig skillnad. Vi har skyltar uppe i luften. Skyltar uppe i luften kallas för, det blir ett långt ord nu, körfältsvägvisare. Det visar alltså två saker. Det visar hur körfälten fungerar. Det vill säga att det är två körfält. Eftersom den här tab-texten och det liksom sticker ut som en liten pil ut från en av pilpinnarna. Då blir det en avfart från detta körfältet. För grundteorin är att det går en pil per fil. Text mellan två pilar gäller båda körfält eller båda filer om man vill säga så. Så vi hade alltså i luften nu två pilar rakt fram. Stockholm E18 stod mellan. Då gäller det alltså båda dessa två körfälten. Nu kommer det bilister som ska på här. Och då har jag tre alternativ för att hjälpa till. Jag kan se mig för till att börja med och hjälpa dem ut i form av att antingen då sakta ner, byta körfält. Ja, köra för fort får man inte göra, men om jag hade haft lite kanske köigt här så kunde jag ökat upp till maximala hastigheten. Du märker att den här bilisterna framför ligger inte riktigt i skyltfart, och det betyder helt enkelt att då kan jag utan problem sänka ner lite grann, för att tidsvinsten det skulle ge mig att öka eller köra fortare är så pass liten, så att då kan man lika gärna sänka den. Sänka hastigheten. Ska vi se om de håller 80 här nu. Ser ni tjocksträckad linje, det betyder att de som kommer där nu måste ut hit. Och då är det alltid bra att kolla att det så. Nu var det ju lugnt, det var ingen alls. Men att se att det är fritt. Och om det inte är, eventuellt sänka fart eller byta körfält. Bilisten framför tryckte på bromsljusen där, eller bromspedalen rättare sagt, så att bromsljusen tändes. Så då är det ju det att agera tidigt på vad som händer. Det vill säga att trycka själv på bromsen. Så att vi kan bibehålla avstånd i lugn och ro. Är det skyltar, anvisningar som står vid sidan om vägen, till exempel här nu att det är 1,2 km till närmaste bensinstation och så, då betyder det alltså att det är en vägvisning, att där ligger någonting, i det fallet då naturligtvis bensinstationen. Så det är stor skillnad på skyltar som då har bredvid vägen, vad de berättar, och skyltar som hänger uppe i luften. De bredvid vägen är vägvisare. De visar alltså ingenting om hur körfälten fungerar. Skyltarna uppe i luften gör det. Så de visar både var saker och ting ligger plus hur körfälten fungerar. Det vill säga att det är tvåkörfältet och från det högra körfältet kan du svänga av. I det här fallet mot Sollentuna, avfart nummer 180. Om ni undrar vad den där lilla gula skylten och orangea skylten längst upp höger är, så är det så att vi har sedan 2004
Sen 2004 så har vi vad som kallas för avfartsnumrering. Det vill säga att någon kan säga det att du ska köra av avfart 180 och då skulle det i så fall vara här. Avfart, och det ser ni också där, parallellt med påfart, det vill säga ett tjocksträckad linje. Alltså en asfalt som inte fortsätter rakt fram. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Nu ser ni i luften att nu står det 3 pilar i luften. Ser ni det? Och Stockholm står mellan. Det betyder att alla 3 går dit. Och nu är det så att det är påtvingat, eftersom hastigheten är 80, så är det påtvingat körfältsbyte till höger. Det är alltså förbjudet att ligga kvar i mittkörfält eller vänsterkörfält om man då inte tänker göra en omkörning, det vill säga. Så att här måste du vara aktiv bakom ratten. Att se tilläggs till körfält eller tas det bort körfält. Och vara aktiv och agera på det. Så eftersom nu detta var en 80-väg så var vi tvungna att byta körfält till det högra. Hade detta varit en 70-väg så på ett sätt så skulle det ju vara juridiskt okej att ligga kvar. Men det blir ändå trassligt för övriga medtrafikanter om man skulle det även på en 70-väg om det ser ut på det här viset. Men nu var det solklart. Och på ett körprov kan jag säga det att utan problem blir man underkänd om man ligger kvar i mittkörfält eller vänsterkörfält på en väg som har en hastighet över 70 km/h, 80, 90, 100, 110, 120 väg. Så jag hoppas ni hänger med på den grejen där att den markanta skillnaden vad det gäller placeringen, juridiska skillnaden på 70-väg versus 80-väg. Kan redan se att de här 2 taxibilarna måste ut eftersom det är en tjocksträckad linje. Jag väljer i det här fallet precis som bilen framför att sakta ner så att de i godan ro kan komma på. Vi ska nu byta anvisningar och följa E4N. N betyder norrgående riktning, alltså norrut. Står det E4S, då är det ju söderut och V västerut och Ö österut om du ser en bokstav efter motorvägsnumret. Och då ser ni att E4N går ju som en gren eller som en avfart från den här vägen. Så att vi kan väl alltid blinka redan nu. Och nu ser ni i luften här att vi har nu 2 körfält. Eftersom vi har en pil per fil. Vi har 4 körfält totalt. Varav de 2 högra går E18 norrut. Och eftersom vi har de 2 högra, det vill säga 2 alternativ, så väljer jag att ta det högraste av de körfälten som går dit jag vill. Det är 2 pilar. Vi har totalt 4 pilar i luften. De 2 vänstra, texten mellan dem, Stockholm E20, gäller de 2 körfälten. Och mellan de här 2 körfälten står det Solna E4. För nu har vi redan valt N-et, så att det behövs att det står N här nu. Och har du mer än ett körfältsalternativ, alltså mer än ett körfält som går dit du vill, så är det oerhört rekommenderat att ligga i det högraste av de 2 körfälten som går dit du vill. Fortfarande 50-väg och vi noterar nu att mittlinjen är tät. Och i höjd med 70-skylten här nu, 70-skyltarna, så var det glesare mittlinje. Hoppas att ni hängde med på det här nu med skyltningen som är i luften. Att vad de vill säga dig. Som den här till exempel har du en anvisning, vi ska inte följa den, men det står Bergshamra. Och då är ju skylten vid sidan om. Det vill säga att det var då en vägvisare. Det visar vägen till Bergshamra. Berättar ingen om vilket körfält och du bara håll till höger. Eller skulle det vara till vänster, håll till vänster. Skyltning i luften berättar vart körfälten går till och hur körfälten är uppplanerade. Och då är grundtankegången en pil per fil. Det vill säga en som du nu har här. Vi har ju 3 pilar i luften som ni ser. Då har vi 2 stycken som tar oss mot Stockholm Solna och vi har en mot
som tar oss E4 norrgående mot detta för att Arlanda. Tjock linje, ja det har vi ju då när körfältet går till olika håll som synes. Trepiligt, 2 vänstra, båda 2 går till Stockholm, Solna. Och då betyder det att om vi skulle dit så skulle vi välja det högraste av de 2. Så där. Och vi kommer, ingen har kommit överens med där. Vi går ihop. Vi väljer att sätta igång blinkersen redan nu. Och det var ju bra det i form av att där var vi ju tvungna att gå på. Titta långt fram nu ser vi att det är 4 stycken pilar på den skylten långt där borta. Det betyder att det är 4 körfält. Då börjar vi räkna nu. Från vänster till höger. Från längst till vänster 1, 2, 3, 4. Jag kan alltså redan nu räkna ut att jag behöver inte byta körfält. Eftersom den här påfarten vi gjorde nyss blir eget körfält. Hoppas ni hängde med på den. Titta tidigt långt upp i långt fram på skyltningen långt upp i luften. Och ser att ja, där står det 4 pilar. 4 filer blir det då. Och därmed valde jag att inte blinka ut eftersom jag såg det. Och visste redan därifrån att det här körfältet går vidare. Så jag hoppas att ni får till en god planering på era motorvägskörning. I er motorvägskörning. Vi behöver inte vara rädda för att den här går till Silverdal bara. Det här körfältet eftersom ju pilen utsticker från denna raka pilen som fortsätter. Grundregeln som sagt var 1 pil per fil. Sticker det ut som en gren, ja då kan man vara kvar om man ska fortsätta. Och sen om man inte ska fortsätta svänga av. Och nu blir ju då detta en avfart. Tjock linje och hela det. Vi ska nu byta anvisning och ta oss mot Kista. Och nu kommer vi se en lite intressant skyltning i luften. Vi kommer alltså ha en 5-pilig skylt. Där kan vi nu se samma sak som alltid som det fungerar. Det vill säga att Sundsvall det är alltså 3 pilar, 3 körfält går dit. Kista går 2. Det vill säga mittkörfältet har 2 alternativ. Det stod det på skylten också. Rakt fram E4, höger mot Kista. Så mittkörfält har 2 alternativ. Det högraste som vi är i går definitivt till Kista var också därför vi har tjocksträckat. Och här ser ni nu att här delas det körfältet upp. Det som var vänster om oss. Och jag kommer nu att välja att köra mot Helenelund Silverdal. Och där hoppas jag att ni har fått med en del kring motorvägskörning och framförallt planeringen. Körfältsplacering, det vill säga planeringen blir ju det, på motorvägen. Kunna tolka de här skyltarna på ett rätt sätt. Och därmed också kunna placera dig på ett rätt sätt. Och tilläggas kan att de här skyltningen i luften och 1 pil per fil det jag nämnde ut på motorvägen gäller även i tätorter. Så det är inte bara för motorvägskörning kan jag tillägga. Så skylt bredvid väg är vägvisare, skylt upp i luften oavsett vägtrafikmiljö är körfältsvägvisare. Det var det här långa ordet.